Ja, jag tyckte det var jättebra. Naturligtvis när man går utifrån ett sånt här seminarium så har man ju några anteckningar som innebär att man börjar göra någonting ännu bättre imorgon förhoppningsvis. Ja, människans plats i den smarta fabriken, det är ju också att sköta automationssystem, robotar och använda digital teknik på ett optimalt sätt för att företagen ska vara konkurrenskraftiga. Det är ju så att den här tekniken sköter ju inte sig själv. Ju mer det blir digitalisering och automatisering, det blir andra arbetsuppgifter. Vi har möjligheten att ta bort väldigt farliga och monotona arbetsuppgifter med olika robotlösningar och automationslösningar, men det kommer nya uppgifter att köra fabrikerna på ett flexibelt och bra sätt, och där behöver vi kompetenta och duktiga människor. Om vi inte automatiserar och digitaliserar så kommer vi inte vara konkurrenskraftiga, och det här skapar nya arbetstillfällen. Nästa steg är att vi behöver se en otroligt kraftfull och stark satsning på utbildning och på lärare. Vi har inte bättre medarbetare än det skolsystem och de lärarna de har träffat under sin utbildningsgång. Det är jätteviktigt, och det tror jag vi kommer få se med den nuvarande politiken. Vi behöver en vidareutbildning och ökad kompetens för att se helheten, men också att vi behöver också förenkla i industrin för medarbetarna så att man inte behöver vara civilingenjör för att kunna vara operatör. Jag tycker att det finns oerhörda möjligheter för svensk industri ur ett globalt kontext. Vi har väldigt fina förutsättningar, och vi har en kommande generation som är duktig på det här med digitalisering redan från början. Men det gäller att vi från företagssidan också bemödar oss genom att ge unga chansen och även nyanlända chansen till intressanta jobb. Och att vi jobbar nära skolan. Teknikcollege är fantastiska, men det gäller att vi från företagen tar vårt ansvar för praktikplatser och hela den biten och skapar ett intresse för industrin och teknik. Det här är en väldigt viktig fråga, att vi har bra kompetensförsörjning och att locka unga och ungdomar till ett intresse för matte och teknik tycker jag är fantastiskt viktigt, och det här ligger väldigt mycket i den linjen. Det handlar ganska mycket om att använda också företagens resurser till att fortbilda lärare. Att se till att skapa den här verklighetsanpassade undervisningen. Jag tycker det viktigaste var att det framkom att människan är den absolut viktigaste komponenten i ett industriföretag och kommer vara viktigare än någonsin framöver. Vi tycker att vi jobbar väldigt bra från näringslivet och från företagarnas sida med skolan, men vi kan göra ännu mer och med ungdomarna, och det är väl det jag tar med mig.